det är någon som har förnyat den moderna magin under 1900-talet så får man nog säga att det är Dai Vernon. De flesta trollkarlar håller honom som en högsatt referens. Och det han gör här kallas för The Cone and Ball. Han var oerhört flink i fingrarna och fick tidigt smeknamnet The Professor som han behöll hela livet ut. Han arbetade och verkade ända fram till sin död vid 90 års ålder bara för några år sedan. Dai Vernon.